Och så innan vi kommer längre i videon så vill jag bara visa det i början. Och det är att MSI kommer att ha en CSGO-turnering. Ja, MSI har den här datorn liksom. De kommer att ha en CSGO-turnering och ni kan vara med där. Och det är jävligt coolt. Det är Grodd som är med. Och du behöver inte ha ett team för att vara med. Du kan liksom vara med ja, som enskild spelare liksom. Och du kan vara med liksom redan idag. Och jag kommer lämna alla länkar i beskrivningen där du går in. Och du kopplar bara ditt Steam-konto. Och sen så liksom spelar du bara matchmaking-matcher liksom för att få poäng liksom till turneringen. Och de topp 50 deltagarna delar på en prispott på $5,000, vilket är jävligt nice. Så alla som är med också får någon slags här rabattkod och så vidare av MSI. Så man får liksom någonting även fast man liksom inte vinner. Så det är jävligt nice. Det är riktigt coolt, jag kommer att vara med på det här. Och jag hoppas så många av er också kommer med på det här. Jag kommer att lämna alltid MSI igen. Så ja, det var det. Nu kör vi igång med videon. Ah, shit, vilken jävla punker. Okej. Då har jag en fråga till dig. Jag gråter, vad fan är det på sig? Shit, vilken jävla punker. Okej. Jävla lirat. Då har jag en fråga till dig. Jävla lirat! Ja, så det är bäst. Det här var det. Det är gammal USA! Men nej! Men nej! Fan vad snyggt att det var som ett target där! För er som inte var inne på streamen då. Så här, jag slog i bordet så här bara. Bam, bam, bam. Så den där korgen. Den här, om ni ser, den här korgen. Där allt hänger i här. Jag bara ramlar ner och allting bara hänger här nu. För jag har dampat så mycket. LOL! En minuts regeln eller vad fan det är. En minut. Äckelbäcken. Vi kan gå tillbaka och lägga den till. Ja, snett också. Upp och ner menar jag. Går du käka godis samtidigt också. Tjenare, Sampe här och... Ja, tillbaka min IRL-video, eller tillbaka, jag är min första IRL-video. Jag behöver stoppa ändå, jag är ledsen. Tittarna av er. Han är ju ja, X-lägge liksom. Nej, på tak! Fy fan vad snyggt! Åh, det är så jävla bra! Vad är det som händer? Bror. Palla sista. Okej. Är han nere eller? Nej, han är inte uppe, Gå igen! Lägga på. Gege. Nej. Kniv och riot. Nej, alltså va! Får jag rank upp eller? Nej, alltså va! Och där! Ja! Vad nice! Vad var det där? Det var den lagen! Jag rankade! Vad var det där? Jag kan göra reglerna! Spelar du tappar någonting så blir du diskad. Nu då? Nu ska jag testa. Åh,
Vad fan! Jag ger Samp ett bomben så han kan climb lite på scoreboarden. Oh, jag har den. Jag spelar grabbar! Kan vara folk med. Fuck you alltså. Ja, folk med. Nej, nej, nej! Jag dog nu! Det är ditt fel, Theodor! Så jävla äcklig du är alltså! Alltså, fan! Jag får dem. Nej. Okej, det är bara att hålla det lugnt. Göm dig. Testa folk. Nej! Nej! Du är ju bara fel, bror! Nej! Jag ska hålla app, så vad är problemet? Jag kan inte hålla kitchen och B-hus. Simmal. Ja, det är den alltså. Hallå. Åh, så bara! Jag gör inte. Kan se det. Nej! Åh, nej! En slope också. Vad gjorde du, Jonten? Våga, Sampe. Så ta du han! Du får ingen MVP. Nu kan vi runda. Den är för varmt. Vad fan gör han? Nu lämnar jag, hej då. Knäckte då. Sampe då bara. Åh, vad gör du här för något? Vad var det för något? Det är reklam. Det är bara reklam. Okej, gör det va. Men sluta! Det är reklam! Vadå reklam? Kolla! Men TEDAR! Sluta! Snälla, det är så jävla viktig runda, du fattar inte hur viktig runda det är. Han går för den. Nej, ja! Nej, jag vann! Jag skojar. Kicka du. Ej, jävla! Åh, jävlar, det är Jay på gång! Åh, vad jag är snabb! Åh, fy fan, vad jag är snabb! Alright, då är videon slut. Tack så fan för att ni kollade. Om ni gillar, glöm inte att subba, gilla och kommentera. Och så får ni så jävla bra. Beacon till dig. Tack så fan, Kingeru.